Vår svenska demokrati är lite tokig just nu. Vi svenskar har blivit bekväma och slagit oss till ro. Vi har tagit vårt samhälle, vår trygghet, vår natur. Ja, vi har tagit hela vårt Sverige för givet. Media, de som ska granska makten, har även de slumrat till och är idag mer intresserade av skandaler, sensationer och kändisar än av vanliga människors vardag och vad som sker på riktigt i vårt land. Vi har avtrubbat lyssnat till talanglösa ståuppkomikers försök till politiska insikter istället för att intressera oss för vad de politiker vi givit makten till gör. Vi har inte brytt oss om att de i decennier utsatt vårt land för otaliga politiska och sociala experiment. Såväl vår skola som arbetsmarknad har varit en lekstuga för den självutnämnda samhällseliten att testa diverse teorier om rasifiering, genus, könsmaktordning och klasstillhörighet. Och resultatet är förödande. Vår skola, som en gång var i världsklass, är idag bland Europas sämsta. Vår sjukvård, som vi varit så stolta över, rankas inte ens bland topp 20 i världen. Vi har istället blivit världsledande på antalet anmälda våldtäkter. Vi är historiskt bra på att skilja oss, samt att ge våra barn antidepressiva tabletter. Ja, och förstås att beskatta vår befolkning. Det är vi fortfarande bland de allra bästa på. En gång i tiden imponerades omvärlden av den svenska välfärden, tryggheten och välmåendet i vårt land. Idag förknippas vårt land allt mer med den misslyckade integrationen, kaoset i våra förorter och den växande antisemitismen i Malmö och andra svårt segregerade städer. Vi sverigedemokrater beskylls för att slå mot de svaga i samhället. Det är dock en myt, en av otaliga myter våra motståndare försöker sprida om oss. Helt enkelt för att de saknar riktiga argument. Vi vill slå mot en elit vars politik har låtit vårt samhälle förfalla i decennier. Det är de som bär skulden för problemen i vårt samhälle. Ett första steg mot att lösa ett problem är att inse och erkänna att man ens för det första har ett problem. Och dit har de styrande politikerna långt kvar. De är mest upptagna med att tillsammans med sina PR-byråer och köpta experter pussla ihop rapporter och reklamkampanjer för att sopa igen de förödande resultaten av sin egen politik. Det är därför inte särskilt konstigt att dessa politiker går till val på samma politik som skapat dagens problemfyllda samhälle. De rödgröna tror sig kunna reda upp den svenska flumskolan med mer flum och med fortsatt sänkta krav. Och brottsligheten, den ska lösas med silkesvantar. Och vårt land, det försvaras bäst med ett försvar utan vapen. Alliansen tror sig kunna lösa arbetslösheten med en okontrollerad arbetskraftsinvandring. Den misslyckade integrationspolitiken löses med mer massinvandring. Tiggeriet på våra gator löses med att fler ska få komma hit och tigga. Märkligast av allt är att oavsett vad de övriga partierna säger tenderar de ändå att tycka lika. Ibland så lika att de använder samma reklamslogans. Sverige behöver en förändring. En förändring på riktigt. Och vi ändrar inget genom att vara bekväma eller genom att låtsas som att problemen inte finns. Ska det bli en förändring måste vi våga vara ärliga, obekväma och våga trampa på ömma tår. Vi kan inte längre ha politiker som anpassar sin politik efter Twittermobben på Södermalm. Politiker som viker sig för medias kampanjjournalistik eller för fackpamparnas bjudmiddagar. Nej. Sverige behöver politiker som vågar vara obekväma och vågar föra en politik som är bra för vårt land. På riktigt. Vad vet vi sverigedemokrater om att vara bekväma? Om att mingla, stryka medhårs och smöra? Ingenting. Vi bryr oss inte om etablissemangets oskrivna regler. Vi har ingen respekt för kvällstidningarnas självutnämnda experter eller myndighets Sveriges friserade rapporter. För oss är det viktigare att få ordning på vårt land än att få sitta i TV:s morgonsoffa och mysa med Gustav Fridolin. Och detta skrämmer förstås de styrande politikerna och deras kompisar i fackförbunden och på tidningsredaktionerna. Trots alla de miljoner och åter miljoner de lagt på kampanjer, PR-konsulter, reklambyråer, så har de inte lyckats vinna över oss. Trots medias alla ansträngningar finns vi kvar och fortsätter växa för varje dag som går. Vad våra motståndare inte förstår är att vi växer av egen kraft. Vi växer tack vare alla de människor som på sin lediga tid delar ut våra flygblad, står på gator och torg och för ut vårt budskap. Tack vare alla Sverigevänner som arbetar sena kvällar och långa helger för att göra vår valkampanj möjlig.
Vi växer tack vare att vi vågar tycka annorlunda. Vågar vara obekväma. Vågar stå för något. Och det på riktigt. Till skillnad från de övriga partierna är vi inte drillade i samma politiska skola. För oss har det varit på riktigt. Vi har lärt oss att kämpa. Kämpa för vad vi tror på och vad vi står för. Vi har begått misstag, men vi har lärt av dem, växt med dem och stärkts av dem. Vad vi har gemensamt och det som binder oss samman är tron på och kärleken till vårt land. Vi delar respekten för vår historia, till de människor som i generationer bit för bit byggt detta land. Respekten för alla de människoöden som möjliggjort vårt Sverige. Vi delar kärleken till vår natur, till Stockholms skärgård och Smålands skogar, åkrarna i söder och bergen i norr. Vi är stolta över våra storstäder och stortrivs i våra landsbygdsidyller. Vi delar också övertygelsen om att det krävs krafttag för att få vårt Sverige på rätt köl igen. Och vi är beredda att göra vad som krävs för att få ordning och att återigen få fart på vårt land. Och vi är väl förberedda på att vara riktigt obekväma för de som skapat det förfallna Sverige. Lika säkert som att valet 2014 kommer att vara en enorm prövning för oss. Lika säkert är att vi kommer fortsätta vinna över alla de som försöker stoppa oss. De kommer fortsätta smutskasta oss, hota oss, tysta oss. Men oavsett vad de gör kommer de aldrig kunna ignorera oss. För vi Sverigedemokrater är idag fler, större och starkare än någonsin. Och vi går till val med vår historiskt största valkampanj samt en politik som på riktigt är bra för vårt Sverige.